redan 2017 såg man ju över hur det såg ut med antalet förskolor och barn och beslutade att vi behöver bygga ut våra förskolor och bygga nytt. Så förskolorna ligger ju i bra fas när det gäller samhällsomställningen, just att vi har redan påbörjat det tänket. Fördelarna med att tre förskolor har blivit en är att vi får samlad kompetens på ett ställe. Barnen får väldigt många nya kamrater och får möjlighet att lära känna väldigt många, vilket kan vara nyttigt när man kommer från en lite mindre enhet där det kanske känns tryggt men slutet. Ja, alltså det här blir grön och det här blir också grön. Det har varit kul här massa gånger. Och när jag kom hit förra gången så då fick vi vara vid torg ända tills jag åkte hem. Jag måste kolla. Det blir bara röd. Miljöerna är utformade så att det ska kunna passa alla. Men vi har då gemensamma ytor som torget både uppe och nere. Vi har ateljé och snickarrum på övre plan. Det bästa med mitt jobb är att jag får träffa väldigt många glada och roliga personer varje dag. Man ser aktiviteterna som är igång direkt. Lusten att lära, lusten att lära ut. Både mina kollegor och alla barnen gör ju att man blir glad. För dig som funderar på att jobba med barn eller vilja bli pedagog så tycker jag att det är bara att köra. Just nu så görs det även en satsning på att fler barnskötare med lång arbetslivserfarenhet ska kunna bli förskollärare. Så det är bra möjligheter till att bli både barnskötare och förskollärare.